sändning. Det är en härlig dag och det är en lördag. Och det, eftersom det är så fin dag så är det ju synd att sitta hemma. Så vi ska ut på nya missions uppdrag. Jag vet att du, Curtis, du är väl i Jönköping nu i den här tiden. Men du kanske kan lösa det här ändå på något sätt. Uppdraget heter På vägen. Ungefär som På spåret. På vägen alltså. Vart är jag på väg? Det är frågan. Ni får kommentera in när ni vet vilken nivå. Vi är ju först här i nivå 1 då. Den svåraste nivån. Så nu är det ju svårt att veta var jag är på väg. Men ni ska få en liten gissning här. Man får en gissning. Per videoklipp då. Jag ska cykla cirka 3 mil, 6 mil tur och retur. Sen får jag nog lägga mig på soffan för en lur. Första ledtråden, svårt. Mama, take this bath for me. Och strax dags för ledtråd nummer 2. I uppdraget På vägen. Första ledtråden var ju väldigt svår. Så ingen har nog tagit den och kommenterat här. Men nu cyklar vi under någonting här. Jag känner igen den. Och ledtråden lyder. Ja, jag råkar stänga av. Jag tror jag är tillbaka i sändning. Ledtråd nummer 2. Jag cyklar förbi en känd grav. Under tunneln går tåg. Om man ska till Mantorp och se på trav. Vi har alltså cyklat under en tunnel. Och jag kommer ta till vänster. Ja, dags för ledtråd nummer 3. Här någonstans bor en plattiskumpan. Jag undrar om han har hunnit till systemet. För han väntar snart besök i sitt lilla kök. Bara det inte blir saft och kex. Eller hur, Mr. X? Ledtråd nummer 4. Det blåser inte lika mycket, vad skönt också. Jag är i stan. Jag ska inte köpa en gran. Nej, jag kör åt det hållet fort som fan. Hej hej. Dags. Ljungsbro via kanalen tills man får ont i analen. Sen körde jag. Ja, det är ledtrådstaxi igen. Här kör bilarna ganska fort. Kortis